Igår kallade SLs vd Lennart Jangelv de som plankar in till tunnelbanan för ohyra. Fuskåkningen kostar ungefär 50 kronor per månadskort, så att jag tror att alla i Stockholm har en orsak att bli glada av att bli av med den här ohyran. Ja, det stämmer. Lennart Jangelv sa att plankare var ohyra. Sen förnekar han det. Vi är en motkampanj, fast inte mot SL egentligen, utan det är ju mot det systemet som det, alltså som det ser ut nu med den här finansieringen. Planka på nu är en organisation som verkar för en avgiftsfri kollektivtrafik och driver även en P-kassa som är en försäkringsfond för plankare, där vi avbetalar medlemmarnas böter mot en medlemsavgift. Det kostar 100 kronor i månaden att vara med i P-kassan och 100 kronor i självrisk om man åker fast. Man ska inte försöka planka om det står ordningsvakter, för de får faktiskt slänga ut den och hålla kvar den. Väktare är ingen fara. Ordningsvakter har fler befogenheter. Och om man skulle ha en falsk biljett, vilket absolut inte är något vi uppmuntrar, men om man skulle ha det ska man absolut inte visa den, för då det är allvarliga lagbrott. Hörru Lasse Fabel, kan du inte visa oss det där bärgarklivet? Planka.nu, Storsien bygger upp sig. Vårt hopp här i världen är hoppet över spärren vi gör. Barriärer på att spränga barriärer vi gör. Resenärer som värnar atmosfären. Vi tror på hoppet som stoppar beloppet. Den här går ut till alla vågade friåkare, kollektiv konsumtionsförespråkare, som har fått nog av att bli jagade och tråkade av kontrollanter och andra yrkesbråkare. Om man inte har några pengar och måste åka, då, ja, man måste åka, så då åker man. Sen kanske det skulle vara billigare, så att alla kunde åka ändå, slippa planka. Vad tycker du om plankning? Det är dåligt och, ja, det är väl dåligt. Ja, men det är många som plankar. Det beror på. Vissa stationer plankar inte så mycket folk på, som här, Axelsberg, det är ingen som plankar. Inte så ofta. Men jag kommer till Masmo, där plankar typ alla. För att där kan inte jag öppna dörren, utan det är ingen dörr där. Så att där bara går man igenom. Det är väl lite löjligt när de kommer att fråga mig bara om jag kan öppna. Liksom. De får väl någonting får de göra själv. Liksom, om de ska planka. Min chef brukar gå och klaga på folk. Och jag skrika lite. Jag gör ingenting. Jag bryr mig inte. En rolig plankning. Jo, men det är alltid kul när de gör så här, de här nya glasspärrarna. Då kan man ju gå två på rad. Och då är det någon som står och ska försöka följa med någon som de inte känner. Står de där och väntar och så kommer någon som springer de efter. Och smyger sig emellan. Det är ganska rolig. Mm. Du brukar inte vara naken. Nej, inte när någon folk. Vi tror på hoppet som stoppar beloppet.